bättre av honom. Va? Det var inte bättre av honom. Men just det, han är helt stort så heter han. Ja, ta det! Ja! Så är han här uppe. Ja, Peter. Ja, vad heter till henne? Då går det, allting går så lätt på något sätt. Att gå rätt placerad. Minimera till en egna fel. Läser spel och styr själv. Nej, det är svårt att möta sig. Я готов к этому.
Vad är på bästa svenska tjejerna att göra det här också? Det är lite ännu av Mattias. Vi japanen här får stå emot. Thank you.
Yeah.
Rory says Rob's going to have a big role in Barcelona.
Thank you.